Hej Jessica. Hej. Hur är det med dig? Det är bra, tack. Du har gjort en film som heter Jag och min näsa. Ja. Kan du berätta om den? Ja, men den handlar om att i filmen så går jag till en plastikkirurg och så säger jag till honom att jag vill gärna ha en mer svensk näsa. Mm-hmm. Och så pratar vi lite om det och så tycker han att jag ska ta reda på exakt hur en svensk näsa ser ut, och då gör jag det och så åker jag liksom upp till Sverige och tittar på näsor och sådär, och så kommer jag på lite saker. Hur kom du i det till filmen? Startskottet var väl att jag fick en artikel av en kompis, det här var på slutet av 90-talet, där det visade sig att den vanligaste plastikoperationen i Sverige, det var näsor. Det var framförallt andra generations invandrare, ungdomar som hade vuxit upp i Sverige men kände att de var tvungna att operera om näsan. Om de hade en sån här näsa så var de tvungna att operera om den så att de såg mer svenska ut för att bättre passa in. Det är du som är filmens huvudperson. Ja. Vad innebär det att göra en film som handlar om sig själv? Man blir lite delad. Man har en privatperson. Och det är jag som ska stå framför kameran och som inte har lust att stå framför kameran. Och jag gillar inte att stå framför kameran och jag hatar att stå framför kameran. Och sen har jag en regissör också som också är jag, som tycker att det är en jättebra idé att jag använder mig själv. Och tycker absolut att jag ska göra de här scenerna för det kommer bli bra för filmen. Och jag kände också att jag fick inte bli för personlig, utan jag skulle ju hitta en ton som alla kunde känna igen sig i. Mm. Och det tror jag vi har gjort med näsan, för det tror jag inte är typiskt invandrare om man säger så. Mm. Alltså vi har ju alla stått som tonåringar och känt att jag har för stora öron, eller min näsa är för stor, eller mitt hår är för fett, eller man är för tjock, man är för smal. Alltså det tror jag vi alla har, att det finns en idealbild vi inte lever upp till. Och i filmen så blandar du animation och film. Ja. Varför? Jag behövde liksom ha en figur som var mig, men så att jag inte skulle behöva förklara någonting i scenerna där jag var med. Och då uppstod den här lilla animerade Siska som liksom bor nere i min mage, eller om hon bor uppe i mitt huvud, vi vet inte riktigt, som liksom kommenterar allting. Vill du ha någonting att dricka? Nej, tack. Kan jag få en dricka? Tyvärr var nu efter 10 minuter. Aha, okej. Men då kan vi få se smakprov från filmen. Russland. Ja, det är Russland. Vi sa kanske. USA. Tjockheden. Det må være Finland, det der. Finland. Ingen kan se, hvor Siska kommer fra, selvom hun er svensker. Siska er svensk statsborger. Men hele hendes liv har folk troet, at hun var fremmed. Der er det ingen skånsk næsa. Det er næsen. Den stikker for langt frem. Folk kan ikke se, hvem jeg er, fordi næsen stikker for langt frem. Da Siska var gravid med sit første barn, kom en mand hen til hende og råbte, rejs hjem, lige op i ansigtet på hende. Så det første Siska gjorde, da hendes børn blev født, var at mærke efter, om de havde arvet hendes næse. Børnenes næser skulle være små og lige, for så ville ingen råbe efter dem. Filmen vandt jo pris i Paris. Ja, den var med på en filmfestival som hette Film de Femme. Och jag åkte dit och var med när de visade filmen och det var jättekul, och så åkte jag hem på fredagen och prisutdelningen var på lördagen, men jag hade liksom inte tänkt i de banorna. Mm-hmm. Så ringde de mig på lördagen för att berätta att filmen hade vunnit ett pris. Den hade vunnit universitetsjurins pris och det var ju helt fantastiskt. Mm. Och sen nästa dag så ringde de igen och sa att när de hade på kvällen när de skulle dela ut priserna så visade det sig att jag hade också vunnit publikpriset. Så jag var publikens favorit och det var ju en enorm ära. Så hur kändes det då? Det kändes helt fantastiskt. Jag har aldrig vunnit ett sånt pris innan, så det var
Det var helt fantastiskt. Mm. Det var det. Jag var jätteglad. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack själv.